Hej och välkommen till Firemark öppna paket. Och som ni ser, jag har ett jävla gott paket idag. Så vi får kniven och kolla vad det kan vara. Det kan bli spännande, va? Vad har vi i den här trevliga lådan? Trevligt. Ska vi se om vi kan lyfta upp här. Släppa ner den här på golvet. Och så sätter vi den här. Ska vi se. Här ligger lite grejer. I lådan. Har vi såna? Ja, ni ser rätt. En elkickbike. Har vi laddare. Sladden. Och då ska vi se. Man ska trycka här. Vi ska se. Så, och så ska man fälla upp den. Så. Så har vi ett stöd. Så där. Och så ska det vara lite grejer här inne med. Se vad vi har i den här inslagna. Det här måste man också ha ju. Om jag tar ner lite grann så är det lättare att jobba. Right. Det ser vi kul. Det var den. Och sen andra sidan. Så där. Det var det på plats. Den här ska också sitta där. Och ramlat väck. Se om jag kan peta biten igen. Får jag den upp och ner då. Där passar den bättre. Så, där sitter den på plats också. Så där. Då var den fixad och färdig. Kan vi ta upp den igen. Så. Då har vi den. Fixad. Jag vet inte ens om den är laddad eller vad fan den är, men den ska i alla fall ha bromsar och allting. Ska då vara här uppe. Jag har elbromsar. Ska man ju ha. Ska jag se vad som händer här. Om jag så. Om jag startar den här ska jag se. Vad är det liv i den. Ta ner den på marken först. Ser man ju något liv i han.
lampan igång. Vi ser. Ta upp han här. Du testar bromsen. Ja, men du visar inte här bakom mig. Jag vet inte om du ser det, men kan jag säga. Du tar bromsen med. Till och med stöd och allting. Den står själv. Jo. Det kan bli mycket intressant att prova och göra sen. Ja, då ska vi testa om vi kan få igång den. Jo då, det fungerade. Jo då. Det gick att köra. Men det ska gå snabbare, den rackaren. Jag ska bara lista ut hur man gör. Där stänger vi av. Där sätter vi på. Det är den. Stäcker vi den. Den ska kunna gå. Kom inte ihåg om man ställde in den. Då tänder vi den i alla fall. Se. Nu ska vi se, nu fick jag väck någonting. Ska se om det fungerar. Nu går han snabbare. Aha! Kanon! Nu gick han som ett skott. Släcker vi ner han. Och så kan man bara trycka fram och trycka bak. Så släpper han. Sen bara tycker vi att vandra vidare med honom. Så, hoppas ni gillar videon. Hej på er!